Viktor Zotov, Morat Lupov från Omma Academy. De kommer visa en övning som heter Chicken Wings. Det är när man från partälläge tar sig runt motståndaren och kontrar genom att fånga arm och göra ett armlås. Morat, han går ner. Viktor, han har honom. Han ground and pound honom. Ground and pound. Det som händer är att Viktor greppar tag i Morats arm. Och sen lockar han genom att ställa fram foten. Morat greppar tag i foten som ett naturligt defensivt arbete. Försöker välta honom. När han välter honom så tar Viktor tag i armen. Greppar runt. Tar en armlock. Och där sträcker han ut armen. Och där är den chicken wing. Chicken ring by Viktor Zotov, Murat Lupov.